Här har jag lagt ut några tändsticksaskar med några tändstickor. Och då är det så här att på den gröna sidan ligger det totalt lika många tändstickor som det ligger på den gula sidan. Men jag har gömt några i tändsticksaskarna. Och jag har gömt lika många i varje ask. Och nu är uppgiften att man ska försöka lista ut hur många tändstickor det är i varje ask. Och då kan man göra det på lite olika sätt. Ett är att man skulle kunna testa sig fram och gissa lite sådär. Om vi till exempel gissar att det skulle vara en tändsticka i varje ask. Ja, då skulle det bli 1, 2, 3, 4 tändstickor sammanlagt på gröna sidan. 1, 2, 3, 4, 5 på den gula. Ja, det kan inte stämma. Vi testar istället med 2 då. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tändstickor. Om det alltså är 2 i varje ask, då är det 6 tändstickor på den gröna sidan. Vi testar på den gula. 1, 2 i asken. 3, 4, 5, 6. Ja, det stämmer. Då är det 6 i varje. Då kan vi kontrollera att det verkligen stämmer. Jo, det var 2 stycken där i. Det var 2 stycken i den. Och där gömdes igen. Det var 2 stycken i den också. Så, då kan vi se att det stämde. Ett annat sätt att lösa den här är att faktiskt använda en ekvation. Och då gör vi så här. Att vi sätter, vi kan gömma dem igen. Nu vet vi att det är 2 i varje. Då gör vi så att vi sätter ett lika med tecken. Här, som visar att det är lika mycket på båda sidorna. Då har vi en ekvation. Och eftersom vi inte vet hur många stickor det är i asken, så kan vi kalla det för x. Om vi börjar med den här sidan, så kan vi säga att x, det står ju för hur många stickor i asken, plus 4, för att vi har 4 stycken stickor. Andra sidan har vi då 2 stycken x, så då skriver vi 2x, för att det är 2 askar, plus 2 stickor. Då har vi en ekvation, 2x plus 2 är lika med x plus 4. För att lösa det här enkelt så skulle vi faktiskt kunna göra så att vi tar bort 2 stickor från varje sida. Så där. Då har vi fortfarande lika många kvar. Lika med tecknet stämmer fortfarande. Men vi har tagit bort 2 från varje sida. Alltså, jag skriver det lite här. Vi tar bort minus 2 och minus 2. Och vad har vi kvar? Vi har fortfarande askarna kvar. 2x. Men de här har vi inte kvar, de här stickorna. Så de stryker jag. Här har vi tagit 2 av de här 4 stickorna, men vi har fortfarande asken kvar. Och då blir det ju bara plus 2 här, för det är bara 2 stickor kvar. Om vi fortsätter då, så kan vi ju faktiskt göra så att som vi vet att det är lika många stickor i varje ask, så kan vi ju ta bort en ask från varje sida. Och fortfarande stämmer ju det här i lika med tecknet. Att det är lika mycket på varje sida. För vi har hela tiden tagit bort lika mycket från varje. Och då har vi bara en ask kvar. Alltså bara ett x kvar. Och på den gula sidan ser vi att vi har 2 stickor kvar. Och då har vi faktiskt löst den här med en ekvation. Men vi har också sett varför det här fungerar. Så ibland när man löser ekvationer så är det inte så komplicerat. Tänker man på det här sättet med tändsticksaskarna så kan vissa ekvationer vara väldigt lätta att lösa.